Ja, skogens mångbruk, det är vad det heter. Alltså många olika sätt att bruka skog. Och med det menar jag att man letar rätt på råvaror, tallar till exempel, i sin skog. Och sen förädlar man dem på olika sätt. Och nu tänker jag ta tre exempel i den här lilla filmen. Det ena är då att förädla virkesråvara. Det andra är ekoturism och det tredje är skogens mat och smaker. Om vi börjar då med virkesråvara så är ju tallen en väldigt viktig leverantör av bra råvara. De gamla tallar som innehåller hög kärnandel, alltså kanske i vissa fall upp till 80% kärna i tvärsnittet, är väldigt eftertraktade som byggnadsvårdstimmer. Kulturklassade byggnader är otroligt bra virke. Det är det ena. Och det andra är ju att man kan såga upp den till fantastiska brädor och plankor som också används då för finsnickerier och för byggnadsvårdsändamål. Men då är det ju ett problem med det, och det är att man odlar ju inte byggnadsvårdstimmer under sin livstid. Och det man har kanske man inte vill avverka för det har så höga naturvärden. Men det man kanske ändå har ett bestånd man är beredd att plockhugga ur och förädla och sälja vidare. Och sen kan man ju legosåga, om man inte investerar i ett sågverk så kan man ju köpa in virke och såga och förädla och få inkomster på det sättet. Det handlar om att plocka hem förädlingen till gården, det är vad det handlar om. Och om man bygger ett sågverk så kan man förädla själv. Det är det ena exemplet. Det andra är då ekoturism. Och en inte alltför ovanlig form av ekoturism, det är jaktturism. Eller jaktupplevelser kan man säga att man säljer. Har man bra kronhjortsstammar, har man bra rådjursstammar eller dovhjort eller varför inte grisjakt, så kan man alltså sälja jakt. Och då handlar det om helhetsupplevelsen, det handlar om att erbjuda en fantastisk upplevelse. Allt från ankomsten till avresan och så själva jakten däremellan. Och då krävs det att man sköter skogarna på ett särskilt sätt så att det finns mat i djuren. Även när de inte jagas, utan det finns mat så att de vill hålla till i skogarna. Det finns vatten som de kan dricka. Det finns gömsle för dem när de har de nyfödda ungarna i skogen och så vidare. Så att man hela tiden sköter skogen med resurser tillhanda för djurens mat och dryck. Och på så sätt så trivs de. Och det är ett helt annat skogsbruk då än vad trakthyggesbruk är till exempel. Men då sticker ju alla djur. Det kan ju inte bo någon på ett trakthygge. Och då ser ni liksom balansen där mellan att sköta skog för timmer, sköta skog för djur. Det är helt olika sätt. Och det är alltså olika mångbruk exempel på det sättet. Och just när det gäller jakten så är det inte bara själva, eller ekoturism och jakt, så är det inte bara själva jakten som är en möjlighet, utan också allt som är där i kring. För har man då skogar där det finns mycket vilt så är det en upplevelse i sig. Man kan erbjuda människor att komma och titta på vilda djur, för det är inte så vanligt. Och många är osäkra på hur arterna ser ut också. Och man kan också naturligtvis erbjuda fototillfällen med färdiga gömslen där man nästan kan garantera att ikväll får ni se dovhjort och imorgon får ni se älg. Alltså det är jätteuppskattat för de som har testat det. Och de som har riktigt häftiga områden, de kan till och med erbjuda björn, men det är inte alla som kan. Och det är naturligtvis mycket pilligare. Det tredje exempel, det är det som det är vi företag som min fru och jag och familjen driver tillsammans. Och det är ju då att förädla skogens mat och smaker. Och det är en liten flaska här som exempel. Vi förädlar alltså skogens mat och smaker från de 250 ätliga vilda växterna och svamparna som vi har i Sverige ungefär. Och vi har ungefär 100 produkter. Och en av de mest tydliga exemplen är tjärsirap. Då bränner vi alltså tjära från, och här kommer en kompis här. Han heter Leo, han är gårdens huskatt. Tjärsirap. Då bränner vi alltså tjära från tjärstubbar, helt enkelt gamla tallstubbar som finns kvar i marken, som är fulla av kola. Och då bränner man det under en pyrolysprocess, alltså upphetning utan syre. Och då kokar kolan ut ur stubben och blir till tjära, omvandlas till tjära. Den tjäran kan man ju då sälja för kanske ett literpris på 230 kronor liter ungefär.
Eller också kan man som vi gör smaksätta sirap med den. Då får man tjärsirap. En produkt som ursprungligen var, är väldigt populär i Finland, men nu sprider sig också i Sverige väldigt snabbt. Och då ökar, om man då jämför värdet, en liter tjära för 230 kronor eller att i form av tjärsirap sälja den per liter, då motsvarar det ett värde av 100 000 kronor per liter. Då ser ni skillnaden att plocka hem förädlingen till gården. Och dessutom av gamla stubbar. Så det är en otroligt intressant sätt att visa hur lönsamheten ökar. Tack vare förädlingen. När det då gäller det med skogens mat och smaker, då har vi tagit det väldigt seriöst naturligtvis. Och på de hektar vi har så har vi delat in hela mark, all mark i en enda stor smakbruksplan. Många går ju runt och tror att man måste ha en skogsbruksplan, men det finns det ju inga krav på. Det tycker industrin är jättebra att man har en skogsbruksplan så de vet när de kan ta ut, beställa virke från markägaren till sina sågverk och till sin pappersmassa industri. Men det behöver man inte. Men som vi då, som bedriver ett smakbruk kan man säga, då har vi en smakbruksplan och vi har delat in markerna i 34 olika smakområden. Och då handlar det om att sköta varje område så att de växter som ger de här smakerna, oavsett om det är vårbrodd eller älgört, så att de trivs och gärna får bli mer, alltså att mängden får öka, förekomsten får öka då av älgört eller vårbrodd, så att man kan vara säker på att råvaran finns att förädla till nästa år. Och det är väldigt många som reagerar på det när vi berättar att vi har en smakbruksplan, och till den följer en smakbrukskarta naturligtvis. Man kan gå ut i skogen och titta, aha, här växer den och den arten, här har vi dem och de arterna. Och det tycker jag är en väldigt viktig sak att berätta om, att det behövs olika sorters bruksplaner, olika skötselplaner för olika mångbruksidéer. Detta sagt om smakbruksplaner så vill jag både utmana och uppmana er alla att förvåna oss i föreningen Skogens mångbruk. Vad ska ni starta för mångbruk och vad ska ni göra för planer på era skogar och marker så för att sköta dem så att era idéer kan förverkligas? Tänk fritt. Släpp allt vad skogsbruksplaner heter och tänk specifikt dels vad markerna erbjuder för möjligheter, vad du kan, vad du är intresserad av och så firar du fram din affärsidé och förverkligar den tack vare goda samarbete. Lycka till, säger jag.